När Jean-Baptiste Bernadotte valdes till svensk tronföljare 1810 hade Sverige sedan bara ett år tillbaka en ny konstitution. År 1809 hade enväldet fallit och ersatts av en konstitutionell monarki skapad efter mönster från den franske tänkaren Montesquieus maktfördelningslära. Kungen skulle dela makten med representanter för folket. Problemet var att regeringsformen var luddigt formulerad. Den kunde tolkas på olika sätt och när Bernadotte uppstigit på tronen valde han att tolka den på ett sätt som gynnade honom. Han blev förvisso inte enväldig, men han bedrev en stark personlig politik. Det var mycket långt till demokrati. Visserligen satt representanter för bönderna i riksdagen, men i praktiken var det bara en välbärgad minoritet av alla svenskar som hade inflytande över landets utveckling. På det lokalpolitiska planet skedde en utveckling som skilde kyrkan från socknens angelägenheter. I val, dock med begränsad rösträtt, utsågs ledamöterna i sockenstämman som då fick en vald ordförande istället för den tidigare självskrivne prästen. Sockenstämman gjordes ansvarig för sjukvården och senare också för fattigvården. Den största bromsklossen var inte kungamakten utan riksdagen som var hopplöst föråldrad. Riksdagen var sedan hundratals år uppdelad i fyra stånd, adel, präster, borgare och bönder. Som sände representanter till Stockholm där de möttes i olika lokaler för överläggningar. Många svenskar stod utanför de fyra ständerna och hade därför ingenting att säga till dem. Detta ledde till decennier av gräl om hur landet skulle styras. Och problemet löstes först 1866 när den gamla ståndsriksdagen avskaffades och ersattes av en tvåkammarriksdag som skulle bestå ända till 1970-talet. Demokratin var dock fortfarande mycket avlägsen eftersom många orättvisor fanns kvar. För att bli invald till första kammaren, ja då måste man vara man, över 35 år och rik. Alla kvinnor, alla fattiga och alla ungdomar var per automatik uteslutna från församlingen. Riksdagens andra kammare avspeglade folkets åsikter bättre, men inte mycket. Inga kvinnor hade rösträtt och långt ifrån alla män fick gå till valurnorna. Både i val till första och andra kammaren fanns krav på inkomst och förmögenhet. Det moderna svenska politiska systemet och dess politiska partier växte fram i opposition mot allt detta. De fick god draghjälp av folkrörelserna, nykterhetsrörelsen, arbetarrörelsen och de frikyrkliga rörelser som spred sig över landet och lärde folk att umgås i föreningar. De liberaler som gjort vad de kunnat för att modernisera landet under 1800-talet hade inte formerat sig till ett egentligt parti. Men mot slutet av seklet, då gick det fort. Socialdemokraterna organiserade sig 1889, liberalerna 1900 och de konservativa några år senare. Införandet av demokrati stod högt upp på liberalers och socialdemokraters agendor, men motståndet var länge starkt. Ju fler liberaler och socialdemokrater som nådde över inkomst- och förmögenhetsgränserna, desto starkare blev oppositionen. Och 1909 såg sig en konservativ regering under Arvid Lindman tvungen att införa allmän rösträtt för män vid val till andra kammaren. Inte förrän 1921 hölls det första riksdagsval då både män och kvinnor fick rösta. Kungarna av huset Bernadotte kände sig länge hotade av utvecklingen. Karl XIV Johan hade personliga minnen av franska revolutionen och ville inte mista sitt huvud på samma sätt som Ludvig XVI hade gjort. Omsorgen om familjen och det fredliga, framgångsrika Sverige som han medverkat till att bygga upp gjorde att han på ålderns höst blev allt mer konservativ. Men han insåg att historien slutade inte med honom, att reformer var nödvändiga. Sonsonen Karl XV tvingades på 1860-talet acceptera att det var riksdagen och regeringen som bestämde politiken, inte han själv. Karl XV ville således ingripa med militärmakt för att hjälpa Danmark i kriget mot Preussen och Österrike 1864, men politikerna stoppade honom. Den sista allvarliga konfrontationen mellan kung och folkvalda ägde rum 1914 då kung Gustav V yrkade på att det svenska försvaret skulle stärkas mer än regeringen ville. Gustav V tog avstånd från regeringens försvarspolitik i ett ryktbart tal på Stockholms slotts borggård. Den liberale statsministern Karl Staaff avgick i protest. Händelsen
kallad borggårdskrisen, visade att kungen fortfarande ville föra en egen politik. Men det var sista gången något sådant hände. När den allmänna rösträtten klubbades igenom åren 1917 och 1918 av en regering som leddes av liberalen Nils Edén och socialdemokraten Hjalmar Branting, då uppfattades det som självklart att kungamakten skulle acceptera de parlamentaristiska principerna. Därmed hade Sverige blivit en parlamentarisk demokrati. Kungarna av huset Bernadotte följde med sin tid och anpassade sig till de nya politiska ramarna som regeringarnas rådgivare och som moraliska representanter för Sverige. Gustav V skulle senare under sin långa regeringstid vara strikt lojal mot konstitutionen. Men han avhöll sig inte från kritiska angrepp på utländsk politik som både han och den svenska regeringen avskydde. Ett typiskt exempel är hans besök i Berlin 1933, kort tid efter nazisternas maktövertagande i Tyskland. Gustav V bjöd in de tyska ledarna på lunch på svenska legationen och förklarade för Adolf Hitler att hans judepolitik skulle få katastrofal verkan. Kanslern borde, citat, fara skonsammare fram. Hitler blev rasande och slog näven i bordet och beklagade sedan att skandinaviska kungar hade ovanan att bli så gamla. 1974, under Olof Palmes tid som statsminister, fick Sverige en ny konstitution, enligt vilken kungen inte har någon politisk makt alls. Däremot har han gott om andra uppgifter som statschef. Kung Carl XVI Gustav är ordförande i utrikesnämnden, öppnar riksmötet, tar emot utländska ambassadörer och möter regeringen i informationskonseljer. Men framförallt har han i mer än fyra decennier spelat en central roll som den svenska nationens främsta symbolgestalt, både inåt och utåt.